välkomna till fjärde vloggen på den här vloggveckan. Jag ska äta min frukost, min lilla smoothie. Jag gör alltid samma smoothie typ. Tycker den är jättegod. Sen så behöver jag verkligen röja i köket för vi ska göra drinkar och pizza sen, så då behöver vi lite utrymme för att kunna laga maten och sånt här. Så det behövs verkligen röjas där sen. Det blev en akut situation här hemma. Siri hade typ så här blött kattsand i pälsen, så jag fick duscha henne. Hon var faktiskt jätteduktig på att duscha. Hon rivs inte och skriker inte, utan hon bara tycker inte om det. Men det är lätt att duscha henne. Så nu har hon fått godis för hon var duktig. Nu ser jag här lite bättre ut i alla fall. Vi kan laga mat här. Ja, sen har vi ju... Tittar man åt andra hållet så ser det ut så här. Väldigt vackert, fint. Jag måste verkligen köpa ett skåp där så att vi kan... För alltså, allt detta som står här är ju grejer som inte får plats i skåpen. Jag ska ta och göra lite lunch. Det blir det vanliga avokado toast med ägg. Tyvärr så var avokadon helt äcklig, så det fick bli bara äggmacka. Vi ska göra drinkar ikväll och till det så behövs det ett rabarbsockerlag. Så jag ska göra det nu. Så här har vi det som blir över. Jag ska bara sätta på lite aluminiumfolie på. Så får denna åka in i kylen. Åh nej, jag hällde ut allting i kylskåpet. Underbart. Ligger där bara ner ju. Orkar du inte leka? Är du trött? Är du trött? Är du trött? Oj. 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 Vi ska börja på maten. Och vi ska göra pizza. Så jag ska göra egen pizzadeg. Och egen tomatsås. Och så har vi köpt mozzarella, någon annan ost och typ parmesanost. Så att det blir tre sorters ost på pizzan och så lite rucola till och lite annat gott. Jag har hittat ett recept på pizzadeg, men jag minns inte riktigt vilken. Så jäst och lite smör. Sen behöver vi vatten, salt och vetemjöl. Under. I know we're going somewhere.
Här är den färdiga pizzan. Så lite rucola, lite skinka, honung. Jag skulle ha valnöt om men de var borta. Oj! Du ska inte ha lite honung på pizzan. Det var jättemycket. Hej. Hej misen. Har hon tagit ner kudden själv? Jag vet inte, ska hon ha. Åh, vad söt. Söta, söta misen. Ja! Sover du? Tycker du om den här stolen? Ja, det har du gjort sen jag köpte den. Alltså jag har mat på hela tröjan. Nu ska vi göra de här drinkarna som jag har pratat om. Så jag tar fram de här fina glasen. Sen har jag skurit två stångar. Av stänger. Oh my. Av rabarber. Sluta. Vi har sockerlaget. Sen så har vi lite flädersaft. Och så har vi även lite bubbel. Det står liksom inte så här exakta mått på receptet hur mycket man ska använda. Det står bara att man ska ha 4 matskedar koncentrerad flädersaft. Men... ja, yeah. I don't know. Så tar vi, oj jävlar den är helt såhär äcklig. Tjock. Vi tar 4. Vi tar 4 centiliter av den här. Va? Nej, 4 matskedar. Av den här sockerlaget. Nej, det gör vi inte alls, vi 4 mat. Åh. Det var 4 matskedar av saften. Alltså hur mycket sockerlag tror du man behöver? För det står bara att man ska ha 4 matskedar saft. Jag har ingen aning. Nej, inte jag heller. Det är säkert bara så det. Ja. Var har du suttit? Där. 3. 4. Har inte i för mycket sånt bara. För jag gissar på att det lär ju smaka ganska jättemycket. Det där har ju inte smakat jättegott eller? Det var ganska sött. Ja. Jag tar i lite mer. Nej men, det var ganska sött. Ta lite till. Ja. Mm. Okej, okay, nu ska vi öppna den här. Spriten. From with the booze. Nej, det är därför jag... Får jag hoppas att vi inte har skakat den här. Så kör vi en liten kniv så här. Men det ska finnas en sån bland... Ja, men det försvann lite. Jaha. Så tar jag lite grenadin, för på bilden så var liksom... Så var det liksom rött. Eller rosa. Ja, det ska ju vara... aesthetic. Så att man kan lägga ut det på Instagram. Så det ser lite trevligt ut så. Så har vi våra glas. Is, kan du ta den? Börsle. Kanske inte så. Jo. Nästa gång kan du inte ha så mycket vatten i. Så man kan trycka nästa ut. Gång kan du göra. Ja, det kan jag göra. Då blir det någon rätt. Okej. Okay. Åh nej, nu kommer du på golvet. På golvet? Ja. Det är inte så bra. Wow. Den ser god ut. Ja, och så stoppar vi ner. Och så... Ta-da! Ja, det ser gott. Det ser jättegott ut. Skål. Skål. Har du ont med den här pinnen? Vad är det? Var det gott? Ja. Men man hade nog kunnat ta lite mer sockerlag i. Men det var lite, lite bittert. Ja, det var bara upp. Ja. Kan du ta bort din mobil lite? Flytta den kola i glaset. Men det var ju en ganska god så här sommardrink. Mm. Men mer sockerlag. Ja. Så att den blir mer söt. Mm. Men ganska gott suga på den. Alltså båda våra misar är helt utslagna. De bara ligger här och orkar inte göra någonting. Vill ni bli kammade?
Fast då får ni få godis, så det har jag redan fått alldeles för många gånger idag. Ja, det får vänta till imorgon. Här är egentligen alltså jättedåligt att filma inne här inne i badrummet, för ventilationen låter så himla mycket. Men jag ska fixa lite hudvård i alla fall. Alltså jag är så uttråkad. Så jävla rastlös är jag. Men jag kan liksom inte komma på något roligt att göra, och jag pallar typ inte göra någonting. Min hud är inte jätterolig just nu, eftersom jag har varit så himla stressad så har jag fått så jävla mycket finnar. Jag behöver typ sätta mig och planera lite, för jag behöver planera upp nästa vecka. Jag vet att jag ska vlogga måndag tisdag. Men sen resten av veckan så tror jag inte jag ska vlogga någonting. För att jag har ju vloggat så mycket nu med vloggveckan liksom. Så då kommer det bli alldeles för många videos som liksom kommer komma upp så långt efter de är inspelade. Jag tycker inte riktigt om det. Så jag får avvakta där lite. Men då tänkte jag att jag kanske skulle fixa lite saker till min Instagram. Vi ska till Ikea imorgon i alla fall och köpa såna här skåp som jag har pratat om, som alltid är slutsålda. Så jag hoppas verkligen att de finns kvar imorgon, för senast jag skulle åka och köpa dem hade de fått in 5 stycken i lager. Jag såg det på måndagen och så tänkte jag att jag åker dit på tisdagen, efter att jag bara kommit hem från jobb, så jag kunde ta bilen och åka och köpa det. Så kollade jag i appen innan jag skulle dit, och då var de slutsålda. Så det är fler som har samma tanke som mig, med att de måste dit och köpa dem. Om man skulle kamma sitt hår kanske. Okej, jag tänkte berätta lite om mina hårplaner. Först tänkte jag så här att jag skulle färga hela håret i samma färg som min utväxt. För att jag vill låta min egna hårfärg växa ut. För att då behöver jag inte färga håret. Och då är det mindre kostnad i mitt liv. Den tanken har jag haft länge. Men sen så har jag haft en så här jättestort sug på att jag vill färga mitt hår. Alltså typ så här ginger. Karamellblont lite så här. Det blir så jobbigt att hålla efter, för då är jag tillbaks på det här stadiet där jag liksom måste färga utväxten en gång i månaden minst. Och jag tycker det är jobbigt. Min hårbotten mår inte så bra av det. Så vi helst undviker det. Va? Va? Vad är det? Vad är du? Sovrummet. Ja. Ja. Vad är det? Jag kammar håret. Okej. Okay. Jag har räknat 3700 nu. Oj. Ja, 824 000. Du är galen, mannen. Eller hur? Nu vet jag inte riktigt vad jag sa. En annan sak som jag har tänkt på skitlänge, det är att jag vill klippa mitt hår. Alltså jag klarar inte av det här långa håret. Alltså jag gör inte det. Det är jättefint med ett långt hår. Och jag hade jättegärna velat ha långt hår. Och har velat ha det jättelänge. Men alltså det funkar inte. Det är inte praktiskt liksom. Det är asvarmt. Och det tar jättelång tid att styla det. Och liksom mitt hår, jag kan inte bara inte styla det. För jag trivs inte alls med alltså mitt naturliga hår. Med liksom lockigt hår. Jag tycker inte alls det passar mig. Och liksom så här, det tar jättelång tid att ta hand om ett lockigt hår. Alltså hela rutinen med att man ska tvätta håret. Och hålla på och ha 1000 produkter i det för att lockarna ska bli fina och bla bla bla. Alltså jag pallar inte med det. Det är därför jag stylar mitt hår, för att det tar faktiskt kortare tid än om jag skulle hålla på med lockar. Och sen om det är så här som nu, när jag inte har tagit hand om det, som att mitt hår är lockigt och det är liksom bara så här. Ja, alltså det här ser inte trevligt ut. Jag behöver liksom en frisyr som är lätt att styla. Och mitt hår är så mycket enklare att styla när det är kortare. Så jag vill jättegärna alltså klippa det hit typ. Och så vill jag klippa lugg. Och så vill jag ha så här riktigt 70-talshår. Alltså så här riktigt mycket volym och liksom
ja, det är svårt att demonstrera hur, men lockar som liksom bara går bak och så här. Och liksom som nu när det är så här långt så måste jag liksom ha håret uppsatt hela tiden. För att det blir så varmt. Och så när håret är kortare så blir det ju mer att jag lättare kan styla det. Så att jag trivs i mitt hår. Och jag kommer inte ha det uppsatt hela tiden. Så det känns bara som, jag vet att när jag typ så här nämner att jag vill klippa mitt hår och färga den annan färg. Så det är alltid folk bara, nej det passar så himla bra i långt blont hår. Ja visst det är jättefint, men alltså bara för att någonting är fint så betyder det inte att det liksom är praktiskt i livet. Det är också jättefint att ha på sig obekväma kläder och typ högklackade skor varenda dag. Men inte fan tänker jag ha det, för det orkar jag inte. Ja, då var det väldigt blått ljus. Och det här var ännu en tråkig dag från min del. Men jag har inte varit på jättebra humör idag heller. Ungefär samma humör som jag hade igår. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här vloggen. Imorgon kommer det hända lite mer grejer och vi ska iväg och handla och lite sånt. Så. Och så ska jag börja bygga ihop de här jävla hyllorna. Eller skåpen. Så vi kan få upp vår tv-bänk som vi ska ha. Men jag hoppas att ni har tyckt om vloggen i alla fall. Vi ses i nästa vlogg. I den här vloggveckan. Hejdå!